Uppgiften 5.3. Hur stort arbete uträttas när en bok med massan 0,5 meter lyfts upp 2 meter? Så då tänker jag mig att jag har en nollnivå där jag har en bok. Sedan så förflyttar jag boken rakt uppåt. Och höjdskillnaden här då är 2,0 meter. Massan för den här boken är 0,50 kilogram. Och då tittar jag på arbete. Hur beräknar jag arbete? Ja, arbete som jag vill beteckna W är detsamma som kraft F multiplicerat med sträcka. Sträckan jag lyfter boken är 2 meter. Den kraft som jag måste använda mig av, det är den kraft som är tyngdkraften. Jag måste alltså ha en kraft motriktad tyngdkraften, lika stor. Och då tar jag och beräknar hur stor tyngdkraften är, den här Fg, och sätter att den är lika med F. Det är alltså M multiplicerat med G. Så att jag får att F är lika med 0,50 multiplicerat med 9,82. Och det får jag till 4,91 newton. Sedan så stoppar jag in det i det här arbetet. Och då får jag F lika med 4,91. Jag får arbetet är lika med 4,91 multiplicerat med 2,0. Det vill säga 9,82. Och så tittar jag på hur många värdesiffror har jag. Jag har två värdesiffror där. Alltså arbetet blir 9,8 newtonmeter ska det naturligtvis vara.